Och årets segerrikaste kusk på Kalmartravet heter Kim Eriksson. Välkommen fram. Nu har jag ju fått upp en som vi, han och jag, vi kan ju prata. Vi har till och med fått kritik från V64. Inte de två i vinnarcirkeln nu igen, för då hinner vi inte visa några värmningar. Grattis till Championat 2, eftersom du har varit på en gala redan innan. Nej, jag har inte varit på någon gala redan innan, men ja, det var Mantorp då? Ja, jag blev champion där också precis, och det här var då jämte det första i mitt liv, och det är helt enormt stort, och jag vill verkligen tacka, ja, bland annat dig och din fru och Danne och alla andra som har gjort det möjligt att jag får stå här, för att precis som det bubblade i mig när jag vann med Dumas där på V75, och precis så känns det nu, alltså det är otroligt häftigt. Det är en dröm sedan jag var liten. Ja, och när du står här så det har ju gått så jävla otroligt bra detta året. Ja, förra året. Det här året är bara... Märka ord. Förra året gick det otroligt bra. Ja, just det. Det stämmer bra det du säger, Mats. Nej, det gick jättebra. Jag vann 90 lopp och körde in 5,5 miljoner. Jag tror det var 25 lopp här eller något i den stilen. Och inte för att jag har koll, men det var jättehäftigt, och framförallt sommaren och sensommaren var som en enda lång dröm, och ja, jag är oerhört glad att jag har hamnat på det här spåret med trav, för att det är bara ger och ger, tycker jag. Kim Eriksson, gott folk! Tack!